Välkommen till Hallberg & Company. Vi utför alla tänkbara uppdrag inom el- och datanät. Några exempel är automatiska dörröppnare, porttelefoni och KNX. Företaget etablerades redan 1932. Idag är namnet väl inarbetat i branschen och våra 8 servicebilar är en vanlig syn på vägarna. Med stora kunskaper och gedigen erfarenhet hjälper vi både företag och privatpersoner. Så tveka inte att kontakta oss på Hallberg & Company. Först, men inte störst.